Brödsbageriet är borta vid lilla torget vars son hyr ut vespor in till den där nere vid hamnen in till det där varvet var jag. Det var så här, jag träffade den här härliga håriga herren som sa, kom och sätt dig med oss. Det var så till att börja med, vilken dag ska ni åka? Ja, jag vet inte riktigt ännu. Sånt ska man veta, och man ska helst veta det i god tid. Herregud, felrotta! Vad är det för skillnad i pris? Så kan man inte heller säga! Ja, då åker ni en fredag eller en söndag så får ni betala fredags- eller söndagspris så vitt ni inte har pensionärsrabatt. Hä? Är jag verkligen så gammal ut eller? Åh, bryt mig inte! Nu får jag ju börja om och fan och så. Ja, om du har pensionärsrabatt så blir biljetten billigare naturligtvis. Beställer du biljetten 7 dagar före avgång så finns det vissa billighetsplatser. Hur många sådana det finns, det är en affärshemlighet, förstår ni. Men psst, egentligen så finns det inga alls. Nog om det, har du tur och fredagen. Jag sa det ligger poesi ut i tanken att i rådande millennium krig och svält och övermått till slut en gång där slut. Att alla vapen, alla tank förpassas till museum. Att varje militär med en släsch är vänta hus. Jag sa det ligger poesi ut i tanken att i rådande millennium miljöförstören kalhyggen, utsläpp ska de feta bort. Att en forskare slutar äventyra livsrum. Att först klippande blir en icke godtagbar sport. Jag sa det